Så här har vi en underbart god rödbetssallad och en äggsallad utan ägg såklart. Och sen så har vi en rödkålssallad med granatäpple och pumpafrön. Och en Janssons frestelse, eller Victorias frestelse. Och här har vi en smarrig grönkålssallad med en apelsin- och senapsdressing. Sen har vi lite bröd och vi har ett mjukt saffransbröd på havre som är groddad. Och så har vi ett vörtbröd, ett knäckebröd på bovete och linfrön med vörtkryddor. Och här i har vi lite köttbullar, utan kött såklart. Och prinskorv, också utan kött såklart. Allting är ju helt veganskt och helt rå. Och här har vi då chokladmosbakelser, och så har vi hallongrotter, chokladstjärnor, pepparkakor, björnbär och chokladtryfflar, karob och pepparmintatryfflar.